Och vart är vi på väg idag, Kotten? Jaha, vi ska till Stockholm. Hur känns det? Bra. Vad förväntar du av dagen? Jag förväntar mig lite skidåkning, lite brudar och lite annat. Hur känns bussresan ner? Det kommer bli lite skakigt, tror jag, men vi får väl se. Vi glassar vidare i solen. Nu befinner vi oss här någonstans mitt i Sverige. Hur känns det? Känns bra. Vart lite varmt i bussen också, så man var tvungen att klä av sig. Hur har bilresan gått hittills? Det har gått fint. Det har varit längst bak i bussen. Vi ska gå in och handla lite godis nu. Ja, vi fortsätter. Det är sånt video nu måste komma på. Kommer vi till Sverige snart? Sverige. Var är vi nu, Kottan? Stockholm. Lost! Fråga Sumpan. Vart är vi? Vad säger Sumpan? Centralstation. Lost. Men vi ska gärna ta oss in på en parkering. Om vi inte hittar en parkering kan vi inte parkera, säger hon. Hon tror att man måste ha en parkering för att parkera i Stockholm. Men hon är inte säker. Just nu så pratar hon lite... Ja, nu ska hon upp någonstans. Sen ska vi in, säger hon. Sen ska vi ut där igen. Det låter komplicerat det här. Först ut, sen in, sen ut, sen in igen. Sen när hon stannar in ett tag, då ska hon ut igen. Det måste lite mer specifikt. Sen ska snurra två varv. Ut, upp, in. Hon tror att hon börjar komma nu. Det är en bra lägesammanfattning. How was the race? Ja, Kotten, hur ser då kungen ut på riktigt? Ja, han ser... Han börjar tappa hårt. Tappat hår? Ja. Nej, det ser bra ut. Ska ni skaffa en sån här vallalatbileknut också, eller? Ja, han ska ha på mina semester, vet du. De var långt. Linda! Gå då! Gå då! Men gå då! Anna, gå nu! Vi står här idag, Slottsprinten. Vi ska intervjua, tänkte vi. För att vi är besviken på alla intervjuer som finns redan ute i etern. Anna är här, hon är backup, studioman. Jag är fotograf då, utbildad och allt. Och det är jag som är the top of the edge. Ja, för slut. Vi jobbar hårt. Tre dagar. Ja, men det kändes helt okej. Härligt. Vi tror på dig. Det är det. Ja, det smäller vi bara till så är vi igång med dagfinalen. Petra Majvis. Sju segrar. Hej på! En andra plats, en tredje plats och så en fjärde plats. Kom igen nu! Kom igen då! Kom igen då! Kom igen då! Kom igen då! Heiko Pettersson har en bra position. Och nu måste han utmana Heiko Pettersson. Hela vägen in nu. Han är stel och utmanande.
Titta.